Vinter genom tid, Ådalens glans, där träden föder liv. Minns hur du sjöng dina sånger om människans alla beslut. Med stolthet och glädje fanns banden till alla stora liv. Det var då låt oss längta hem till vårt Ådalen där vi föddes att dö. Det var då ingen kommer någonsin att glömma dig, du för evigt mitt älskade. Fantastiska ni, du Folkets hus. Vad underbart att vi fick komma hit. Jag skulle vilja få presentera bandet för er. På er vänstra sida, på gitarr också, en stor varm applåd till Josef Eriksson. Och på er högra sida med ett dragspel på magen, Jesper Skogslund, du kommer få springa den här domen. Herregud vad han är. På bas,
Nordström! Och bakom trummorna och på trummor, Christian Sundqvist! Och min äldsta bästa vän i mustasch och gitarr på magen, Tony Nyman! Och inte programma, min äldsta bästa vän, Lars Poner! Men någon som inte har mustasch men som förtjänar den största applåden för ikväll är en stor bra applåd till Matilda Lindgren! Sen har vi två viktiga herrar som står där bak. På ljud har vi Kjell Andersson! På ljus har vi Johan! Ja, vad skulle du säga Matilda? Säger du lite? Och tack snälla för att ni har fått komma hit. Kan vi verkligen. Martina, Ådalsbandet, det är vår glädje att få välkomna er hit. Stort och hjärtligt tack för att vi här tillsammans fick uppleva en bit av svensk arbetarhistoria som vi aldrig får glömma. Vi pratar ofta om alla människors lika värde. Det var väl det som var en av grunderna till det som hände i Ådalen 31. Men vi har liknande situationer i vårt samhälle idag som gör att vi på största allvar måste se på vår regeringsforms paragraf 2 som handlar om alla människors lika värde. Det är aktuellt lika mycket idag som det var då. I Folkets hus och parker, vi här i Bo Folkets hus, vi är en av ungefär 500 anläggningar från norr till söder. Det vi gemensamt kämpar för är just alla människors lika värde. Alla människors lika rätt. Vi formulerar det i en kort sentens och vi säger så här: tillsammans ger vi drömmar kraft. Låt oss stå upp för det allihopa. Att ge våra drömmar kraft. Och återigen ett jättetack till Ådalsbandet för att ni ville komma hit och förgylla vår söndag med er föreställning. Tack! Ja. Så vi tänkte att vi tar den här låten som vi nu har kört 70.